Pulsen är våra hjärtslag som kan kännas på kroppens artärer varje gång som hjärtat drar ihop sig och pumpar blod genom kroppen. Pulsen är en av många viktiga parametrar som man kontrollerar när man vill ta reda på mer om en persons hälsa. Och det är därför som vi inom sjukvården ofta mäter och kontrollerar puls. En regelbunden och normal pulsrytm tyder på att hjärtat fungerar som det ska. Medan en oregelbunden puls eller avvikelser i hjärtfrekvens kan tyda på att hjärtats arbete inte är optimalt. En normal vilopuls för vuxna är vanligen mellan 60-80 slag per minut. Detta kan förstås variera beroende på personens ålder, konditionsnivå och medicinska tillstånd. En för långsam puls kan ge besvär som trötthet och yrsel. Detta kallas för bradykardi och definieras vanligtvis som en vilopuls under 50 slag per minut. Vid en för snabb puls kan man drabbas av hjärtklappning, yrsel och andfåddhet. Det kallas för tachykardi och definieras vanligtvis som en vilopuls över 100 slag per minut. Ett litet barns hjärta måste slå snabbare för att upprätthålla tillräckligt blodflöde, vilket medför att barnets puls är högre jämfört med en vuxen. En bebis kan ha en puls mellan 120 och 160 slag per minut, vilket är helt normalt. Ett barn som är några år gammalt kan ha en vilopuls mellan 80 och 120. Efter ungefär 10-12 års åldern så blir vilopulsen mer lik den vuxen, alltså 60-80 slag per minut. Det finns förstås väldigt mycket mer att säga om vår puls. Och det bör betonas att man inom sjukvården använder många olika typer av parametrar för att avgöra en patients hälsotillstånd. Som till exempel...